Välkommen till veckans fredagsfika! Kan Martin Melin ersätta Liberalerna? Förtränger finansministern den egna regeringen? Och möt Sverigedemokraten som tar förnekelsen till en helt ny nivå. Robinson-vinnaren Martin Melin är ny utrikespolitisk talesperson för Liberalerna. Fett! På kort tid har han utropat Turkiet till demokrati. På så sätt så faller ju faktiskt Turkiet in under benämningen demokrati. Läs på väldigt mycket bara för att senare kritisera utrikesministern för att han kallar Turkiet för demokrati. Man kan väl säga att han gör tolv liberalers jobb. Hela landsmötet på egen hand med andra ord. Väljarna glömt bort Liberalerna är väl knappast något nytt. Lite mer förvånande är att finansministern i veckans Aktuellt glömde bort Liberalerna. Sänkte vi tillsammans med Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna skatten. Vad vill du helst glömma bort i den här regeringen? Kommentera här nere. Regeringen presenterade i veckan sin vårbudget. Tyvärr innehöll den inte en enda extra krona till välfärden. Trots de högsta prisökningarna på 70 år naturligtvis har drabbat skolor, äldreomsorg och sjukvård lika hårt som hushåll och företag. Regeringen har helt enkelt ingen plan för att hantera det ekonomiska läget. Följden kommer att bli nedskärningar och uppsägningar i välfärden runt om i Sverige. Var det verkligen det som var paradigmskiftet? Elsa Widding, Sverigedemokraterns gjort sig känd för att inte bara förneka klimatförändringarna utan också förneka petningen av henne själv som klimatpolitisk talesperson. Hon var i veckan på möte med klimatförnekare, förintelseförnekare och vaccinförnekare. En helt vanligt möte med Sverigedemokraternas riksdagsgrupp med andra ord. Nu tar vi helg. Kommentera gärna nedan, prenumerera på kanalen så ses vi på fredag i nästa vecka. 15.15. .15, samma tid, samma plats.